Jag lovar, vi bara dansade. In! Och det blir inte någon mer ballett. Nu är det slut. Är du helt dum eller? Tror du jag vill stå och vicka på röven bakom dig i bikini? Synd för dig då, då får du inte vara med på showen. Jag behöver inte dig för att stå på den scenen, vet du. Kom tillbaka! Skolkat fjärde och femte timmen på onsdagen. Skrev med tuspenna på toan. Uppkäftig. Kommit för sent hela veckan. Klotter. Lisa, vad är det som händer med dig? Jag måste säga att jag blir väldigt bekymrad när du börjar med sånt här trams. Ja, du vet väl att jag måste ringa dina föräldrar. Men du, om det är något du vill berätta så kan du väl säga det till mig. Jag tror mamma dricker lite för mycket. Ja. Jag fattar inte var hon fått det från. Jag tar knappt ett glas rödvin i månaden. Ja, men ja, det... Jag orkar inte sånt nu. Jag har alldeles för mycket att göra på jobbet. Jag behöver att familjen stöttar mig. Ja, vi gör ju det också. Det sista jag behöver i alla fall att någon anklagar mig för att dricka. Lyssna nu. Sätt dig ner. Vet du vad jag tror? Jag tror vi inte ska vara för på här nu, utan jag tror att vi ska låta Lisa få komma till oss när hon vill snacka. Hon är mitt i en process nu. Ja, okej. Okay. Hon är mitt i en process. Men vet du, det försvarar faktiskt inte att hon står och säger sådana saker. Hon ljuger om sin egen mamma. Nej. Men nu låter vi allt ligga till ikväll. Och så tar vi... Hejsan! Lisa, som jag tänkte på. Om vi, kanske det var trevligt om vi ikväll, kanske skulle vi prova att göra något tillsammans och göra något, sticka våfflor och kanske hitta på något sånt ikväll. Slå av tvn och bara prata lite med varandra, alla tre. Kunde det... Ja. Kan du inte visa mig något? Du vet det här grundsteget som börjar så här. Det här. Ja. Är du en idiot eller? Följ med då. Men det ser fortfarande inte bra ut. Du måste ju sära på benen lite. När det inte ser ut som du pissar på dig när du dansar, då kan vi snacka. Ja, jag ska göra det. Det är bara det att just nu känns ballett lite trångt och stelt och det är inte så kul längre. Ja. Kanske ballett inte passar för mig. Jag förstör ju bara för de andra. Och de är säkert bara glada av att bli av med mig. Va? Nej, det där är bara trams. Lisa, du får aldrig sluta tro på att du har talang. Du är en helt fantastisk balettdansös. Och du, operan, du kommer dansa fötterna av den där ballettmaffian som kommer få bakslag. Men tänk om jag inte klarar det då?
Jag känner att det är mycket press på dig nu och att du kanske inte tycker det är så kul. Och... Men det kommer bli kul igen. Du måste börja lyssna till det som finns här inne. Och så måste du glömma allt annat och bara dansa. Med hjärtat. Och då blir du magisk. Det lovar jag dig. Men då är det här du måste koncentrera dig på. Inte något annat tjafs. Okej? Okay. Lovar du? Yeah. Bra, jag förlåter dig. Du ska få vara med på showen. Om du har på dig en sexy bikini. Jag ville bara säga att jag har mitt eget crew. Och att vi ska göra showen. Okej, bravo kids. Då sätter vi igång. Vi ligger lite efter, men i och med nästa träning så flyttar vi och repar ner på operan. Och då ska allt sitta. Då är vi klara. Eller hur? Det här kommer gå jättebra. Vi är landets bästa ballettgäng, eller hur? Ja! Ja, eller hur? Ja! Ja! 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7, 8. Jättebra! Yes! En gång till. Kom igen. Kom igen då, det här klarar vi. Bra, kom igen. 5, 6, 7. Åtgå. 1, 2, spin. 3, 4, höger upp. 5, 6 och ner nu. 7, 8. Jättebra. Kom igen då. Hänger du med hem? Ja. Hej. Jag börjar gå. Jag tror jag blir kvar här lite. Kom igen då. Sorry. Jag måste sticka. Nu? Jag måste hämta lillebrorsan på SFO. Okej, men då får vi ses imorgon då. Imorgon kan jag inte. Jag ska på simning då. Simning? Vi snackar om den största happening i landet. Det kommer till och med folk från New York. Men jag måste. Vi träffas alldeles för ofta. Men vi måste ju träffas ofta och jag kan i övermorgon. Men då får det nästan bli efter 6. Va? Bra, men då blir det jobb alltså. Och kolla här då. Jag skår ett hål så att man kan se in i fängelset. Så när det är mörkt på scenen så kan man lysa där inne. Jag tror det kommer bli coolt. Men det är ju skitbra. Det blir dödsfett. Ska vi börja då? Utan Nabil. Men han är ju inte här. Det är så typiskt honom. Han kommer alltid för sent. Det är säkert lika bra. Det är bara att skita i Nabil. Vad är vi ska? Säg det då. Vänta och se. Faiza! Faiza! Du, jag kan visa dig de nya stegen. Va? Nej, det behövs inte. Okej, vi ses då. Hej då. Aldrig! Jag har bara lagt det lite på hyllan för en stund. Och koncentrerat mig på operaföreställningen. Ingen mer hiphop! Inget mer av det här! Ge mig ett beat då!
vi ta det en gång till, eller? Nej, vi fortsätter senare. Nabil trodde säkert att det var klockan 6 och inte 7. Okej. Bra jobbat med kartongerna alltså. Skitcoolt. Ja, men de är så stora. Jag kan ta dem. Säkert? Ja, ja, no problem. Coolt, då ses vi efteråt. Ja. Hallå. Hallå. Har du sett Nabil eller? Nej, sorry alltså. Kanske en i lokalen eller i stan. Det händer något där ikväll. Fan. Fan, Tari! Sagt ifrån. Vad håller du på med? Hänger du med den där Lisa? Nej, nej, är du galen? Skulle vara ner hit? Ja, för du är väl inte tillsammans med Lisa, va? Är du dum, eller? Det är inte som du tror. Hon är skitbra på att dansa. Hon är skitcool. Okej, we've got a new one in the house. Give it up for Lisa! Thank you.
var något jag missförstod. Hur kunde jag någonsin tro att jag kunde bli som dem? Det är ju helt omöjligt. Du var så snäll mot mig. Jag trodde jag gillade dig. Jag trodde du gillade mig. Så gick allt fel. Nej, när du kom till mig var du bara löjlig, skröt om mig. För dig är allting möjligt, du låg mot mig. Men skämten de var väldigt hopplösa, hopplösa. Jag var den menlösa. Ja, jag missförstår. Jag trodde det var vi två. Jag trodde vi hade något. Istället så fick jag en chock. Detsamma vad som sker. Jag vill dig aldrig se mer. Det hjälper inte om du ber. Leken den är slut. Nu när du kom till mig var du bara löjlig, skröt om mig. För dig är allting möjligt, du låg mot mig. Men skämten om var väldigt hopplösa, hopplösa. Jag var den menlösa. Känner mig så dum. Jag blir bara stum. Var en idiot. En duktig idiot. Inget jag förstår. Vad jag tänkte på. Skulle önska mig. Aldrig träffat dig. Känner mig så dum. Jag blir bara stum. Var en idiot. En duktig idiot. Kommer lösa sig. Det kommer ha det som det. Du, vet du vad klockan är? Du Lisa, vi mamma är inte arg på dig. Vi är det är bara att när det blir så sent som det här och vi inte vet vad du är, så är det lite, och vi då blir vi lite rädda och det är lite dumt. Håll käft för helvete. Kan inte du skälla som vanliga föräldrar? Okej, det är fint. Jättebra. Följ igenom, följ armen. Strålande. Och tänk på armbågen. Härligt, fint. Och fortsätt upp med armen. Se på Lisa allihop. Se på Lisa hur hon använder linjerna i kroppen så hon utgör en helhet. Och det är för att hon är en ballettdansös. Och det är det handlar om, eller hur? Det är att vara. Inte prova vara eller låtsas som. Men som Lisa, hon är... Hela hon är en ballettdansös. Mm? Nej. Jo. Nej, jag är inte någon dansös. Va? Jo, men det är ju det du är, Lisa. Nej. Du vet inte vad jag är. Ingen vet vad jag är. Eller hur jag känner mig. Jag vill inte det här mer. Jag vill inte dansa mer. Lisa, nu tror jag kanske... Jag slutar med all dans för alltid. Stig? Mm. Gå hem med er och ta... Gå hem med er då. Kom igen. Lisa! Lisa! Vad är det med dig? Skiter du i oss eller? Sluta, låt henne vara. Nej, du har sluppit undan så många gånger. Allt handlar bara om dig hela tiden. Du är så jävla ego. Du förstör för dina kompisar. Släpp förbi mig då. Stackars Lisa. Det är så synd. Det är inte något kul längre. Lisa kan inte gå i så trånga kläder. Stackars Lisa. Ingen ballettdansös. Lisa känner ingenting. Du ska få! Au!
Fy fan, Tarik, du lät kartongerna bara stå där. Släpp då! Kolla! Catfight! Sluta! Sluta! Du ska! Gå! Stick bara! Jag fattar inte att du orkar, Faisa. Nu kommer du väl? Kan inte allt bara bli som förr? Det betyder alltså att du kommer skita de där hiphop-grejerna. Du blir aldrig en hiphoppare. Det här betyder att du borde skita i ballettgrejerna. Du blir aldrig en prima ballerina. Är det här bra nog för dig, Tarik? Är det här hiphop? Hiphoppare dissar inte sina vänner. Stick! Men Lisa... Hör du dåligt eller stick då?